Och där ja, Super Mario. Ett av mina absoluta favoritspel alla tider, alla kloner i stort sett. Till och med tvåan som vissa inte gillar. Okej, om man nu tittar på de här bilderna. Så de flesta här är ju från Super Mario Bros. Med lite olika versioner. Jag vet inte om ni har spelat de här gamla versionerna. Och det spelar egentligen inte någon roll om man har det eller inte. Eller om man nu inte gillar Super Mario alls för den delen. Och vad man kan säga så, det är ju liksom, men det här är ett framgångsrikt spel. Och det är ett hyfsat välkänt spel också. Det är därför jag kommer ha det som exempel. Tittar man på de här bilderna så kan man se att i Super Mario så har vi någon form av bana, va? Och Super Mario-gubben vandrar längs den här banan och möter olika typer av hinder och möter olika typer av fiender. Och när Super Mario rör sig ut med banan så flyttar bilden med honom. Hur det där funkar är ju lite olika beroende på vilken klon vi pratar om. Pratar man om den här riktigt gamla klonen så var det ungefär samma storlek av banan som syntes hela tiden, va? Och sen så följde den storleken med honom. Och han höll sig hyfsat i mitten av banan förutom precis i början av en varje level. I början av varje level så kunde man gå in så att säga in till väggen och stanna och stå bredvid väggen liksom. Och i slutet av varje bana så kunde man stå bredvid väggen där också. Så. Men i de nyare versionerna, jag vet inte, då är det inte bara en enda storlek av banan man ser, utan det handlar lite om, jag vet inte om ni har spelat, heter det New Super Mario Bros? Det finns väl både till Wii och till Wii U. Där beroende på, då kan man vara multiplayer samtidigt också på banan. Härligt underbart att spela fyra spelare. Så jag älskar att plocka upp någon annan spelare och slänga ner dem någonstans där de dör. Det är kul, och särskilt när man gör det mot sina barn. Så. Eller syskon. Eller fru för den delen. Alltså ett lätt sätt att vinna poäng helt enkelt hos varandra. Men när man lämnar, liksom, kommer lite långt ifrån varandra, så då zoomar ju faktiskt spelet ut och vi ser mer av en bana. Så på något sätt så i de här spelen, trots att det här är tvådimensionella spel, nu finns det ju 3D Mario också såklart. Så finns det någon form av kameramekanism, va? Och den här kameramekanismen beslutar vad vi ska se. Vi ska se saker runt omkring Mario och vi ska se saker inzoomat, eller vi ska se nästan hela banan eller hur det nu är för någonting. Normalt sett så ser vi inte saker utanför banan. Det vill säga, om ni tänker att hade man zoomat ut jättemycket så hade man ju kanske kunnat se vad som fanns utanför banan. Men det brukar man inte göra, utan kameran verkar vara låst till, liksom, till banans gränser på något sätt. Okej, vad har det här med spelutveckling att göra då? Jo, det kommer visa sig ganska viktigt, och det är ju hela anledningen till att vi gör den här första labben som handlade om någon form av transformationer, sa jag. Det är knappt man vet vad. Transformers vet man vad det är för någonting. De omvandlar från ett tillstånd till ett annat, va? Och en transformation är egentligen samma sak. Att vi har någon form av tillstånd och så omvandlar vi till något annat. Om vi nu växlar från det här och så tänker vi tredimensionell Super Mario. Vi hade väl ingen sån bild någonstans. Vad heter någon sån klon av Mario? Någon som Super Mario eller ja, Galaxy är ju faktiskt ett av mina favoritspel också. Nu ska vi se om vi, ja, men här är väl en liksom en in-game screenshot. Så. Om man tänker, här har vi också en kamera, och visst är det lite speciellt med styrningen i Super Mario också, eller i Galaxy också, så där, beroende på vilken sida man är av en planet. Så, och de väldigt sömlöst, väldigt snyggt gjort med styrningen i det spelet. Fantastiskt härligt. Jag vet inte om ni håller med, men så. Ja, men här har vi en kamera. Den här kameran visar, liksom, det är ungefär som en, visar en bild i den här tredimensionella världen. Den här kameran hänger på karaktären. Om ni nu tänker att vi skulle skapa ett sånt här spel,
Så då finns det olika saker i det här spelet. Det finns hinder, det finns fiender, det finns Super Mario själv. Och hur ska man berätta vad de här finns? Vart för någonstans ska de här ritas ut? Då behöver man ju på något sätt ha ett koordinatsystem. Så att han finns på x lika med någonting och y lika med någonting och z lika med någonting. I det tvådimensionella fallet då skulle vi kunna säga så här, men vi utgår från skärmen. Vi säger att han befinner sig 30 pixlar till höger om vänstra delen av skärmen och 100 pixlar ner från toppen av skärmen. Det skulle vara ett sätt att liksom, det är ett koordinatsystem. Och det där, det kallar jag för skärmkoordinater. Så det är fönsterkoordinater eventuellt. Om ni öppnar spelet bara i ett fönster så är det fönsterkoordinater istället för skärmkoordinater. Vanligtvis i spelutveckling så är fönsterkoordinater och skärmkoordinater samma sak, men ibland kan det skilja sig åt. Men om man tänker att vi har en fiende i spelet och den fienden har hamnat någonstans på skärmen, va? Så var jag skärmkoordinater. Och sen så hoppar Mario över honom och springer ut bort ifrån honom. Och fienden hamnar nu utanför skärmen. Och då är frågan, då kan jag ju inte ange honom, den här fienden, i skärmkoordinater längre. Alltså det är inte hur många pixlar in, utan det är någonstans utanför skärmen. Det är någon form av negativa skärmkoordinater. Och det där blir ju ännu mer komplext om vi börjar zooma in och ut. Då måste jag hålla reda på vilken zoomfaktor jag har. Så en tanke är att skita i att hantera skärmkoordinater och att representera en figur eller något objekt i världen i skärmkoordinater, utan istället säga att vi har ett annat koordinatsystem som är samma jämnt. Till exempel om vi skulle säga vi tar schack istället. Vi tar ett spel som schack och så tar vi och tittar på ett schackbräde. Då tänker jag rita ett, förhoppningsvis funkar pennan. Tror ni det? Vem vet? Ja, men titta. Och så ritar jag schack för dumbommar. För bara tre rutor. Istället för 8x8. Och sen så har vi lite svarta rutor. Så. Schack här skulle kunna ritas ut på en massa olika sätt. Vi skulle kunna ha en kamera som visar schackspelet med en ram runt eller någonstans centrerat på skärmen på något sätt. Och om vår skärm är en widescreen-skärm så skulle vi kunna fortfarande centrera den där. Vi skulle kunna säga att vi vill zooma in på en ruta eller bara en del av en ruta, så då skulle skärmen kunna visa en liten bit av ett hörn så här, eller hur? Vi skulle kunna titta bara på den biten, utan det kanske hade varit en tråkig inzoomad bild på ett schackbräde, men det skulle ju gå att göra i alla fall. Så, och i schack så här så hade det inte varit så himla smart att säga att den är på den här bonden här, nu ska vi se hur det är lite under annan färg. Ja. Bonden där, han befinner sig inte i skärmkoordinat. Det hade varit väldigt konstigt att säga att han befann sig. Ja, hur många pixlar inne är det här? Kan det vara 1000 pixlar? Och i det andra fallet, om vi hade utgått från den här lilla skärmen, så hade vi tagit liksom det här avståndet till honom. Vad det nu är. Om det där då är 1024 pixlar brett eller 1920 pixlar brett. Den här lilla grejen, så befinner han sig ju plötsligt på 6647, va? Så de här skärmkoordinaterna visar sig vara ganska dåliga på att representera saker och ting i schack. Och det är för att koordinatsystemet i schack, och i det här schacket, vad borde det vara? Rutorna. Vi borde ju säga att det här är ruta 0 kanske. Eller ruta i x-led och det här är ruta 1
och det där är ruta 2. Och i Y-led så är det där 1 och det är 2, eventuellt. Jag får ju ta någon form av beslut här nu. Dels mellan vilka värden ska det här vara? Ska första rutan vara kallad 1 eller 0? Som datavetare så gillar jag saker som börjar, man vet att alla uppräkningar börjar från 0. Så. Första elementet i en array har index 0, det är ju fullständigt naturligt. Men det är inte självklart att den här rutan är 0 i Y-led, eller hur? Det skulle lika väl kunna vara den som är 0 i Y-led och säga att ja, men vi börjar vårt origo då, alltså det stället som koordinatsystemet utgår ifrån. Det kan vi bestämma här. Så jag skulle kunna sudda det här och säga att i Y-led här nu så är det här 0 och det är 1 och det är 2. Är ni med? Så det här är x-koordinat 0 för yx och y-koordinat 0 och det här är 0, 0. Yes. Transformationen då som jag har pratat om, det är en omvandling av en koordinat till dess visuella koordinat. Så, och den som gör den här omvandlingen i spel brukar kallas för en kamera. Så kamerans uppgift, oavsett om det är 2D eller 3D, är att göra den här typen av omvandlingar från det här koordinatsystemet som vi har bestämt att spelet ska vara i till ett koordinatsystem som vi kan rita ut på skärmen. Så ett sätt att göra det då, det är ju att om vi nu suddar lite här uppe. Jag tror kanske att vi ska göra en helt ny bild istället. Det kan vara en bra grej. Mina sådana här ritningar tenderar att bli väldigt kladdiga. Så, det här är ju någon form av skärm. Och sen har vi vårt schackbräde. Som är centrerat, utzoomat och fint. Vi kanske ritar några poäng här bredvid, bara för att fylla ut. Och vi kanske har någon form av draglista över de möjliga drag som har gjorts och så vidare. Och så tog vi ett beslut innan där att den rutan som vi har här, det är 0, 0. Och x går normalt sett åt höger. Anledningen till att vi tycker att x ökar till höger kan ha samband med hur vi läser. Att böcker går från, liksom, att man bläddrar åt höger så att säga. Det kan vara lite kulturellt betingat. Jag skulle kunna tänka mig att koordinatsystemet skulle kunna börja här borta också. Alltså 0, 0 och att positivt går åt vänster. Det är bara ett annat sätt, det är bara en definition vi gör. Och den här definitionen som vi gör där, det gör vi för att det ska passa det spelet som vi håller på med. Så anledningen till att vi väljer koordinaterna för schack då, 0-0 till 8-8, om det nu är ett fullständigt stort, eller 0-0 till 2-2 som är i det här fallet, det är för att det passar vårt. När vi ska skriva våra regler för vårt spel, då vill vi ange koordinaterna i de här lätta koordinatsystemet och inte i skärmkoordinater eller något annat skumt. Om vi nu tänker en fullskalig shooter på något sätt, någon så här CS-variant. Vad skulle man använda för koordinatsystem där? Vad tycker ni? 0 till 1? 0 till 3? Vad säger ni? Fundera bara en kort stund. Ni kan prata med den som sitter bredvid eller i chatten. Säga vad ni tycker. I en shooter som CS då, ett tredimensionellt, man går runt i någon miljö som ska likna vår värld. Vad ska man ha för koordinatsystem där? Vad tror ni? Vad tycker ni? Jag ska strax läsa upp vad de har skrivit på distans, men vi kan börja längst bak. Vad säger ni? Ni hann inte prata med dem. Vad tänkte ni då?
Ni hann inte tänka något heller. Ni pratade i alla fall. Så. Ni vet inte riktigt heller. X, Y, Z. Ja, men det hade nog varit en bra grej, va? Att fundera över, ja, men vi kanske behöver sätta upp några såna här axlar. Så. Hade du någon tanke? Så. Jocke, han skriver, eller Joakim skriver 0-0 i centrum av kartan. Så då kanske vi har, om vi nu tänker att vi har någon CS-värld här. Med lite, jag ritar lite hus. Så, man kan springa runt där. Så om det där är centrum av kartan, ja men då är det 0-0 där då. Så då kan man befinna sig liksom i minus i x eventuellt. Y kanske normalt sett brukar vara uppåt. Men vi skulle kunna bestämma att liksom x är uppåt. Det är ju bara en definition vi gör. Det är precis som när vi bestämmer att x går åt höger eller sådär. Att hur vi bestämmer det här koordinatsystemet handlar ju om att vi vill göra det enkelt för oss när vi programmerar själva spelets regler då. Den interaktionen så skriver. Jens skriver meter och det är jag jätteglad för. För då är det ju på något sätt så här, om kartan då är 100 meter ända bort till kanten av den. Där man inte kan ta sig längre. Det är inte säkert att man ens behöver ha ett slut. Vi skulle ju kunna ha ett koordinatsystem som är en hel planet. Där man kan röra sig liksom på utsidan av en planet. Så eventuellt så skulle man ju kunna tänka sig ett sånt koordinatsystem. Att ja, men jag måste ange någon form av nu kommer jag inte på vad det heter bara för det. Jag kanske måste ange någon form av gradantal. Vad heter det? När man på en glob. När vi GPS-koordinaterna är ju inte liksom i meter utan de är ju på något sätt i hur många grader vi är från latitud och longitud. Perfekt. Så då kanske vi är man på utsidan av en glob så här då kanske vi vill liksom på något sätt ha ett sånt koordinatsystem som har latitud och longitud. Men vi väljer ut ett koordinatsystem som passar våra regler. Yes. Och i det här fallet så tyckte vi att 0-0 till 2-2 passar bra. Jag skulle kunna tänka mig faktiskt att är man duktig på schack så ja, men i schack så har man ett koordinatsystem. Man. Är det inte så här A till F eller nej, men A till någon som spelar schack. Det är väl siffror på ena hållet och bokstäver på andra va? Ja, jag har ingen aning men det har de. Så det kanske hade varit bra att liksom plocka den här problemdomänen och skapa koordinater utifrån det. Okej, nu har vi det där koordinatsystemet och vi vill omvandla till visuella koordinater. Då, för det första så behöver man fundera ut vad betyder 0,0? På något sätt. Och vad betyder 1,1? Och hur stor skillnad är det mellan de där. Så då behöver man, precis som jag angav i meter här innan, då, så behöver man på något sätt veta hur ska den här omvandlingen ske. Och det är ju den här transformationen. I tredimensionell spelutveckling så då finns det olika typer av transformationer. Och det är för att man ska kunna hamna från liksom, man kallar det olika spaces kan man väl säga. Alltså man har någon form av det här koordinatsystemet som vi har pratat om nu då, som jag kallar för modellkoordinater eller logiska koordinater. Och sen, eller spelkoordinater på något sätt. Och sen omvandlar man in dem när man projicerar kameran och sånt där. Så det finns en massa projektionsmatriser och sånt där. Vi behöver inte göra det så avancerat i det här fallet, även om det här är ett specialfall av det. Så vi skulle kunna säga att vi vill rita ut den här vita rutan. Och för att kunna rita ut den där så kräver vårt API, alltså det, vårt grafiska API, det kommer säga någonting om att jag vill kunna rita ut en textur. Eller jag vill rita ut en vit ruta. Och då behöver jag ange den platsen som den här vita rutan ska ritas ut på. Och den kommer behöva anges i skärmkoordinater. Så om vi bara hittar på då att hitta på skärmkoordinater för den här platsen. Så skulle vi kunna säga så här. I
skärmkoordinater så är det där 0, 0. Så uppe till vänster råkar vara 0, 0 i det här fallet. Det här skiljer sig åt beroende på vilken plattform man släpper sitt spel på. Därför kan det vara rätt bra med den här övningen som finns i laboration 1 att vända på ett schackbräde så att det är upp och ner. Men strunt sak samma. Om jag nu ska rita ut den där så behöver jag ha reda på x-koordinaten. Och det är ju på något sätt det där avståndet. Och jag behöver ha reda på det avståndet. Eller hur? Y-koordinaten. Så. Hur ska jag kunna göra det där? Jo. Om jag ska kunna ta reda på x-koordinaten. Så. Den här var centrerad. Det betyder att det avståndet som är fram till den kommer vara samma avstånd som här borta. För att kunna veta det så måste jag på något sätt veta hur bred skärmen är. Och nu säger vi då att den är 1920. Så ett sätt att göra det här på det är ju att vi säger okej, 1920 mitten på det då är ju alltså 2 minus halva brädets storlek, va? Är ni med? För då, nu är jag där i mitten här. Det är 1920 genom 2. Då är jag kommit hit. Så är halva brädets storlek då. Då behöver jag veta hur stor en sån här ruta är. 1,5 gånger skala för x. På något sätt. Så behöver jag bestämma hur stor den ska vara. Om skalan för x, om en sån här ruta är 64 gånger 64 pixlar. Då är det där. Så vi hade någon. Skalan var viktigt. Så för att kunna göra den här omvandlingen så behöver jag göra en skala. Och då behöver jag skala om den där. Så att 1,5 omvandlas till den där. Okej, okay, då har jag hittat mitt x-värde. Det här är egentligen bara för att hitta liksom platsen som jag ska börja rita ut. Eller hur? Så det totala resultatet för det här, det är min displacement. Så långt in på skärmen kommer jag behöva börja rita. Så den här x displacement. Precis. Ja, vi kanske hade velat så skriver vi. Är ni med då? Okej, okay, det är vår ena komponent och sen andra komponenten är skalan. Okej, okay, då kan vi ta reda på den verkliga x-koordinaten för den här. Som råkar vara samma sak som x-displacement. Okej, okay, tar vi den i mitten där. Eller den som är ett steg till höger. Om vi ska ta reda på dess visuella x-koordinat, dess skärmkoordinat. Ja, då skulle jag kunna utgå från den här och så lägger jag på 64, va? Är ni med? Så om jag utgår från den tidigare där så lägger jag på 64. Och det, 64 var ju skalan. Och ska jag ha den som är ytterligare, den som är här borta, den där positionen. Då får jag lägga på 64 till. Så många 64-or som min modell eller logiska x-koordinat för rutan är. Va? Så i det här fallet så är den 2. Då ska jag ha alltså 2 64-or. I den där fallet så är det 1. Då ska jag 1 64. Så 64 var ju min skala gånger min logiska x-koordinat. Och här har vi vår formel. 1 plus och 1 gånger. Så tar man en logisk koordinat i det här koordinatsystemet. Och sen så gångade man den med skalan. Och sen så lägger man till en displacement som berättar om så här långt in på skärmen ska det här ritas ut. Då har jag gjort en transformation.
Så. Så att omvandla från modellkoordinater till vykoordinater. Så tar jag vy x är lika med modellkoordinatens x-position gånger en skala för x. Och så plussar jag på en displacement för x. Så lätt var det. Easy peasy. Precis. Vi ska strax ta en paus till. Jag ska bara förstöra det lite för er. Först. Okej, okay. Då har vi en ny skärm. Och i det här fallet så kör vi Super Mario igen. Och Super Mario befinner sig i luften någonstans. Och det kan vara det första spelet, whatever. Men han, nu ska vi se, den skulle jag vilja ha. Han har något rör, han kan åka ner i här. Så, älskar de där rören. Men banan egentligen, den fortsätter ju här. Så, ja. Måste vi inte ha ett dynamiskt värde beroende på vad användaren har för skärmupplösning? Precis, jo det kommer vi behöva. Verkligen, båda sakerna kommer bero på. Både skalan och displacement kommer bero på skärmupplösning. Precis. Men, och jag skulle vilja att ni funderar över först då, innan vi gör komplicerade saker med olika skärmupplösningar. Det är ju, vad kommer displacementen vara här? I det här fallet. Så vi kan väl säga så här att han kommer ha någon form av logisk koordinat i det här. Så fundera ut nu och diskutera vilket logiskt koordinatsystem passar bra för the original Super Mario. Och hur skulle de här värdena kunna se ut eller hur skulle de här värdena kunna räknas ut? Vi behöver inte bry oss över y och sånt där utan vi kör bara en dimension nu. Vi vill bara veta hur långt in på skärmen han ska renderas och varför. Och så vidare. Så spendera några minuter med det. Bara fundera på det. Kan man göra böjda saker i Super Mario? Jag vet inte vad du menar med böjda saker. Ja, jag vet inte riktigt. Men Super Mario kan åka i en böjd bana. Tror jag. Precis. Yes, vad säger ni? Vad tycker ni hade varit ett bra logiskt koordinatsystem för honom? En gång till. Ett rutsystem, ja. Precis. Någon form av grid. Så i de riktigt klassiska så är det ju verkligen bara block så här. Som sitter ihop. Och så, då skulle man ju faktiskt kunna säga då i samma som i schacksystemet där. Att det blocket där nere det heter 0,0. Så. Och det blocket här borta,
Ja, men det kanske heter då 256 om det är så många block det är på en bana, jag har ingen aning. Komma 64 eller 32 eller jag har ingen aning hur hög en bana kan bli. Så då skulle man kunna säga att en tvådimensionell array skulle kunna tala om för oss. Men Mario, han kan befinna sig mitt emellan två block. Så Jocke skriver så här: en vektor där x0 så att säga Marios position är i centrum. Det skulle ju också, alltså Marios position här kommer ju inte behöva vara, det är ju inte alltid mitt på en tile, va? Han hoppar inte fram så här. Eller hur? Utan han glider ju på något sätt snyggt mellan de här tilesen. Så Marios egen position där, det kommer ju behöva vara ett float på något sätt. Och en vektor 2 som Jocke säger där, det är ju två stycken flyttal, x och y då. Men hans position kommer behöva vara float, så han kommer att röra sig i, vad ska jag säga, mellan tiles. Han kan vara mitt emellan två stycken tiles. Okej, okay, så skalan då. Om vi nu skulle bara titta lite på det här. Nu vet vi att hans x-position kan vara en, om vi ska veta vad vi ska rita ut honom på banan här på något sätt. Så okej, men vi behöver ha någon form av skala också. Då behöver vi veta skärmupplösning, som det var någon som sa här. Klassiska gamla spel brukar jag säga 320x200. Typ. Så då behöver vi ta reda på, ja, men hur många sådana här block ska det synas på en bana? Vi behöver veta, ska vi kunna röra oss uppåt? Hur mycket av banan ska vi visa? Ska vi visa hela banan? Så på något sätt så blir det ju de här 320 delat med hur många block vi vill visa. Så säger jag att, ja, men jag ska visa 16 stycken block, då har jag min skala där. För varje block måste vara så många pixlar stort, 320 genom 16. Så det är ju någon form av definitionsfråga. Och det här värdet, det som du delar med där, det bestämmer ju hur inzoomad vi är. Och eventuellt så är det så att det är ens grafikresurser som kommer bestämma det i det här. I Super Mario så är det nog så att alltså i gamla Super Mario, första, ettan och tvåan, men inte trean tror jag. Kanske trean också. Så hade man 16x16 pixlar i en textur. Och då ville man liksom att en pixel ska vara en punkt på tvn. En pixel, eller en texel i texturen ska vara en punkt på tvn. Så då bestäms ju det av liksom den här upplösningen och hur mycket man ser bestäms av hur stor den här är. Men där kan vi egentligen bara ta ett beslut. Vad blev det här då? 320 genom 16? 20. 20 pixlar. Så. Skala i x-led är 20 pixlar. Så då, om vi nu har hans position rätt flyttal och han verkar befinna sig i mitten av skärmen. Skärmen var 256 pixlar. Han är 128,5. Han är mitt mellan två tiles där. Precis, då kan vi ta 128,5 gånger med 20. Nu börjar vi få ett jobbigt värde här. 256, 257, 2570, va? Eller hur? Så VX för Mario är 2570 plus någonting då, vår displacement. Vad ska den vara för någonting då? 2570. Och vi ska hamna i vykoordinater. Vi kan väl säga att han ska vara i mitten av skärmen också. Så räkna ut ett värde där från honom. Vad ska jag lägga på här? Vad ska jag plussa på för att få? Ni kan diskutera med varandra. Jag kan avslöja att det värdet som jag skulle vilja ut där, det är ju mitt på skärmen, va? Det är 160, va? Eller hur? 2570 plus någonting lika med 160.
Det måste ju nästan vara ett tal som inte är så positivt, va? Fruktansvärt negativt, ja. Underbart. Så vi behöver ett negativt där. Så i det här fallet, för att vi har scrollat åt höger, så kommer vår displacement vara negativ. Vår displacement är alltså så här många pixlar ska vi liksom flytta skärmen. Så den här första delen här, den där, den skapar ju på något sätt en visuell koordinat som är samma storlek som skärmkoordinaterna, men inte är där kameran inte har liksom placerats ut ännu. Men vår displacement, den där delen, den flyttar kameran till rätt ställe då. Så 2570 minus 160, vad blir det? Eller ja. Jo, precis. Ska jag behöva räkna? Ja. 2810. 2410. Så plus minus 2410. Det där tror jag blir vår. Så. Då får vi den visuella koordinaten i skärmkoordinater som är 160. Då kommer vi rita ut honom i mitten av skärmen. Ja, sorry. Ja. Ja, det kanske var 9 förresten. Vem vet? Jag kommer inte ihåg. Jag ritar så kladdigt. Yes. Ja, ni märker att det här är ganska lätt att göra fel på, va? Och det här är, skriver man lite kladdigt i sin kod. En 9 kan lätt bli en 5. Och det är rätt lätt att på något sätt hamna fel när man börjar pilla med det här. Men i stort sett så är det ju den här multiplikationen för skalan. Då hamnar vi i ett annat system. Då hamnar vi i visuella koordinater. Sen behöver vi göra en ytterligare en transformation. Och det är den här displacementen som placerar kameran så att den visar rätt sak. Hur vi skapar de här värdena handlar om skärmupplösning. Hur stor banan är i modellkoordinater och så vidare. Så massa av den här informationen behöver man veta för att kunna, liksom, kunna göra de här formlerna. Yes. Tänk på en sak. Spelar det ingen roll hur stor gubben man ska skriva ut där? Eller om man säger att figuren ska vara i mitten så kommer mitten av figuren hamna i mitten. Ja, det handlar lite grann om hur man ritar ut det här. Den här gubben också. Så ganska många utritningsfunktioner. Nu börjar vi. Så. Vi har vår skärm igen. Vi har hittat mitten på skärmen. Men gubben ska kanske ritas ut runt den positionen. Så. Så vi behöver egentligen bestämma hur mycket lite till vänster ska vi flytta oss upp och lite upp till höger ska vi flytta oss upp också då för att kunna rita ut gubben på rätt ställe. Yes. Och här kommer en sak som, och då jag minns inte riktigt vem det var som sa meter innan, men det, på något sätt blir det viktigt att hålla reda på också i vilken enhet som de här olika koordinatsystemen har. Så i modellkoordinater så kanske det är viktigt att hålla reda på vad betyder den modellkoordinaten som vi hade för Mario. MX som vi hade där. Vad betyder det? Vad betyder den positionen? Och om ni nu tänker att det är ett rutnät så här. Om jag säger att han befinner sig på position 2. 2, alltså 2 i x-koordinat och 2 i y-koordinat. Var befinner sig gubben? Om man nu säger att det där är mark. Om han befinner sig nu i 2.2 här då, eller 2.2. Var befinner sig han? Var ska han ritas ut? Hur stor är han? Ja, 2, det var ju då 1 i x-koordinat 2, 1 i y-koordinat, här är ju liksom punkten 2.2. Men vad betyder, eller är han egentligen där? Så. På något sätt måste man säga, vad betyder den här punkten? Så. För
0.0, är det den positionen? Eller är det mittenpositionen på den här? Och det är en definition vi gör som programmerare. Det är det som är det fina i den här saken. Det som gör det svårt, det är att vi ofta glömmer bort den där definitionen som vi har gjort. Så vad jag brukar säga är att ja, men den här punkten, det här kanske är lower left. Så man säger att om man har ett grid och så anger man en position i den här griden, då kanske man anger grid center position skriver man, eller grid lower left position. Och plötsligt blir det väldigt tydligt. Istället för att säga att det är position och så är det 2-2, så är det grid center position eller grid lower left position. Är ni med? Så att vi själva kan ta ett beslut här nu när vi skapar det här modellkoordinatsystemet för Super Mario med olika rutsystem. Så kan vi säga att amen, när vi anger en viss tile, en viss plats, så anger jag lower left position. 0,0 är liksom där nere. Så då ger jag ju ytterligare information istället för bara låta det där vara. Jag har hur många gånger som helst suttit och brottats med de här typen av problem. Och så sitter jag här bara, men jag kan inte få det och det ska vara liksom minus 16 pixlar hit och 16 pixlar. Då hamnar det rätt, men jag har ingen aning om varför. Tills jag insåg att det är ganska bra att tala om vad olika saker betyder. Så 2-2, om det är lower left position som själva koordinatsystemet anger. Då får man ju fundera över vad är det egentligen det anger för Super Mario själv där. Om det betyder då att om man är 2-2, då ska gubben sticka ut till höger utifrån den positionen. Men då skulle vi kunna säga så här, amen, det är Marios centerposition istället. Så att när jag anger i klassen Mario då på något sätt vad det är för position, så skriver jag inte bara position utan jag skriver center position eller center bottom position, som jag skulle nog rekommendera. Så istället för att säga lower left där också. Och det handlar mest om hur man skriver sina regler sen. När Mario ska kollidera med någonting annat, då kanske det är lämpligt att hålla reda på centerpositionen av Mario. För då är det lätt att räkna ut avstånden. Eller om jag ska kollidera mycket med marken, så kanske det är lätt att ange bottenpositionen på honom. Mitt emellan fötterna på honom. För då är det väldigt lätt att skriva reglerna för att kollidera med marken. För då kollar jag, okej, är bottenpositionens y-position större eller mindre markens värde? Är ni med? Så det, låt säga, den matematiken som vi tar upp i den här kursen är väldigt enkel. Det är liksom gånger och det är plus och minus. Det som är svårt det är att hålla reda på de här, hålla isär de här koordinatsystemen. Sätta enheter på saker och ting, till exempel meter eller grid. Att verkligen specificera vad ett nummer betyder, till exempel center position eller lower left position och så vidare. Yes, vi ska ta en paus nu. Vi kan se först innan vi tar pausen om det är några frågor som ni känner att ni vill ha svar på nu. Gick det hänga med? Jag förlorar er lite då och då. Men det är lite så här, koordinatsystem, vi ska liksom på något sätt omvandla från ett till ett annat. Det är confusing. Jag tänkte att vi ska programmera i nästa lilla del här nu, så vi får börja lite någonstans. Om det låter bra. Så vad bra, då tar vi kan ta en kvarts paus den här gången, komma tillbaka vid 11. Se till att röra lite på er nu så att ni får lite, har ni möjlighet att ta ut och ta inte en cig för då blir man långsammare av. Men ta lite luft, ta lite kaffe, lite sånt. Föreläsningen brukar renderas och komma upp typ en dag efter eller så. Så, då kör vi igång föreläsningen igen. Så, och det här är... Nu har jag två datorer plötsligt, så då är det lite skumt. Så nu är vi i Linux land. Men, det här är MonoDevelop. Och det finns ju till flera plattformar. Och det är väldigt likt XNA. Och det är MonoGame som jag använder mig av, som är alltså C#. Och sen så är det... Ja, i stort sett har man plockat XNA-projektet rakt av och gjort ett open source-variant av det. Så det här skulle jag liksom, ska jag rekommendera något så skulle jag rekommendera det här. Det är det vi kommer koda i på föreläsningarna.
Jag har inte kodat i det på ett år i stort sett, så, eller två. Så jag kan inte allting, vilket betyder att jag kommer behöva söka information och sådär på föreläsningarna. Jag har ju förberett lite grann såklart inför föreläsningen, men saker och ting när man kodar skiter sig. Man glömmer ett semikolon här och där och man brottas med utvecklingsverktyg och så vidare. Så, ja, men det är så det funkar. Det jag tänkte att vi ska göra, vi kommer inte hinna riktigt så långt idag, vi har bara en timme på oss. Men i stort sett så har jag tänkt att vi skulle komma så här. Nu kommer det smälla lite och jag ska dra ner volymen först. Så slipper vi ha det. Okej, okay. Så här ser ni någon form av rymdfärja. Och vi ser också att det finns någon form av ram runt skärmen och så finns det några sinusvågor här. Sinusvågorna, tanken här egentligen, det är att i det här spelet som det här ska bli så ska man flyga ett skepp. Och det kommer finnas ett tak och det kommer finnas ett golv och det är det som representeras av sinusvågorna just nu. Man ska undvika att krascha i taket eller i golvet. Och så ska man ta sig till slutet av banan. Nu har inte jag liksom gjort förberett så långt, för vi ska egentligen bara prata om Model V-transformationer idag. Men vi kommer kanske stjäla lite koder från den här helt enkelt för att... Och nu ser det ut som att saker och ting har skitit sig. Så vi får väl se om det kan vara så att det får för sig komma igång igen. Kan det vara så att jag har tappat internet på den ena datorn? Det verkar vara det som är grejen. Det är alltid lite spännande med teknik när man ska hålla föreläsning. Sådär va. Nu ser det ut som att jag är tillbaka. Så. Ja, och vad jag har gjort nu är egentligen att jag bara kört File New Solution. Jag har ett workspace sedan tidigare för att kunna ha båda de här projekten. Jag kommer committa båda projekten på GitHub och lägga ut länken till er. När man gör ett projekt så får man en fullscreen-applikation i Corn Blue som man får som default. Och... vi kommer inte vilja visa det här i fullscreen, så att det första jag kommer göra det är att sätta... Oj, nu är jag i fel projekt här. Det är ju alltid lite fundersamt då. Okej, förändra den till false. Och det kanske jag redan hade gjort. Precis. Och så kör vi bara igång det här för att bara se att det funkar. Och då behöver jag sätta det projektet som är, ska vara aktivt till aktivt. Och sen så... Nej, det var det fortfarande inte. Ja, där är det. Set a startup project, det är så man gör. Så, och vad vi har fått ut är egentligen ett fönster. Och egentligen inte någonting mer. Man kan dra runt det här fönstret. Typ. Och tittar man på koden nu så får man en klass här färdig. Den heter Game 1. Inte så fantastiskt namn. Och den innehåller lite funktioner. Den innehåller en konstruktor. Och den innehåller en initialiseringsfunktion. Och den har dokumenterat fint vad de här funktionerna betyder. Så ska ni använda det här så tycker jag att ja, men då kan ni passa på att läsa de kommentarerna som är där. Den har en inladdningsfunktion där vi ska ladda in alla bilder och ljud och allting sånt där som vi har. Sen har den två stycken update-funktioner, en som heter update och en som heter draw. Och update är ju egentligen tänkt att ah, men det ska uppdatera logiken i spelet, fysik och så vidare. Och sen draw, den ska rita ut spelet. Så. Och anledningen till att man har två stycken, det är för att man vill ofta att framerate ska gå i en viss hastighet och uppdateringar av spelet kan gå i en annan hastighet. Vi behöver alltså inte skriva någon egen spelloop i det här fallet. I stort sett runt de här två funktionerna här nu.
Om man skulle förenkla det lite så skulle man kunna säga att ja, men det ligger en while true. Och sen anropas först update och sen draw. Och så tar vi reda på ett tidssteg. Ni kan se i båda de här funktionerna så får vi in ett tidssteg. Det heter game time, det objektet. C-sharp är så fint dokumenterat så det finns ju väldigt, eller i det här fallet så är det väldigt fint dokumenterat. Det finns både dokumentation för XNA och för MonoDevelop som ni kan liksom söka i och titta i och förstå hur saker och ting fungerar. Det finns jättemycket fina tutorials där ute. Ni kommer behöva använda av dem och läsa dem och försöka förstå hur man gör saker och ting för att kunna klara av det här. Yes. Det första vi ser det här då är att i update så anropar de någon klass som heter GamePad och så frågar de getState på den och så frågar vi efter PlayerIndex 1. Det betyder alltså att om vi nu har en GamePad kopplad till datorn eller Xboxet i det här fallet så skulle vi kunna, om man trycker på back-knappen så kommer vi att avsluta det här spelet. Då kör vi exit. Bara för att vi ska lite lättare kunna förändra saker och ting så tänker jag använda keyboard istället. Och så kan vi göra det egentligen likadant här att vi ber om get state på den. Och sen kan vi kolla här is key down. Och sen slänger vi in en key. Escape. Key. Jag är inte riktigt så här jättemed på keys.escape. Där. Om den är down, då tar vi avsluta spelet. Jag tycker man ska, när man utvecklar någonting sånt här, så ska man vara väldigt snabb med att testa det man har gjort. Så eftersom jag nu har gjort en förändring så testar jag att den funkar. Jag startar, jag trycker på escape, det slutar. Fantastiskt! High five! Okej. Nu skulle vi vilja rita ut någonting. Och mitt första mål här nu, och det tycker jag ska vara ett första mål också, det är att jag vill rita ut någonting kanske i centrum på min skärm. Det skulle kunna vara en bra uppgift att börja med. I det här fallet så har vi någonting som kallas för ett graphics device. Och de har faktiskt skapat någonting här uppe, en sprite batch som vi skulle kunna använda oss av. Och en sprite batch innebär i stort sett att vi ritar ut en bild, en sprite. Och en sprite batch kan samla ihop en massa utritningar och bilder och snabba på utritningarna av dem kan man väl säga. Den kan liksom batcha. Ett batchjobb är ju egentligen att vi lägger en massa saker i kö och sen så utför vi alltihopa på en gång utan att vi som programmerare eller användare behöver göra någonting däremellan. Så en sprite batch kan göra det. Och tittar man på vad sprite batchen har för typ av funktioner så kan vi se att den har en begin-funktion och sen har den en end-funktion och sen har den en draw-funktion. Och begin betyder ju egentligen att okej, vi tänker oss att vi ska börja rita ut saker nu. Och sprite batch end, då har vi liksom berättat redan för sprite batchen vad den ska rita ut och vi vill att den ska nu kunna rita ut det där så snabbt som möjligt. Och här emellan, mellan begin och end, så kan vi anropa draw. Och när vi tar upp draw-funktionen så kan vi också se att det finns faktiskt 7 varianter av den. Fantastiskt. Men den enklaste varianten är den som kommer upp här. Den tar en textur, en position och en color. En textur är en bild. En inladdad bild. Så vi kan väl börja med det då. Så då behöver jag en bild. Och jag hade tänkt att vi skulle göra det här shuttle-spelet. Så vi kan väl kalla den för shuttle. Vi har ingen sån inladdad ännu. Vi ska ha en position. Shuttle position och vi ska ha en färg. Och jag kommer använda färgen vit. Och ja, då ser ni att jag rötta ner, det betyder att jag ännu inte har skapat de här resurserna ännu. Så vi behöver ha en sån här bild. Texture 2D.
shuttle. Och vi kommer behöva ha vad varandra har en position, eller hur? Jag tänker faktiskt skapa den lokalt här i. Och tittar man på en vektor 2 tar för någonting. Så återigen här så kan den ha den två olika konstruktorer. I alla fall så tar den x och en y-koordinat. När jag anger här nu så kommer jag ange det i skärmkoordinater eller i fönsterkoordinater. Så det är en pixlar liksom. Så låt oss ange 0, 0 där då och så ser vi vad som händer. Då får vi ju reda på vad 0, 0 betyder, eller hur? Så det kan ju vara ett bra experiment. Så då har vi shuttle position. Vi har skapat en variabel för bilden men vi har ännu inte laddat in någon bild. Så vi kommer behöva ladda in en bild och jag tänker sno. Kör vi add files och jag snor det från det andra exemplet. Ja, det är mycket möjligt. Och jag kopierar in den där. Sen, nu ligger den i content här och då behöver man faktiskt göra två saker. Man behöver en build action. Man sätter den till att det här är content. Det här är ju väldigt specifikt för monogame liksom, eller XNA för den delen. Och man behöver ha quick properties att den ska kopiera den här bilden. Och det betyder i stort sett så här att när vi bygger det här projektet då kommer vi kompilera koden och så kommer vi skapa en kompilerad version och den kommer ligga i en annan katalog. Och i den katalogen behöver också den här bilden finnas. Så det finns en bild i källkatalogen så finns det en bild i den kompilerade versionen. I stort sett, beroende på hur ni hanterar alltså vad ni använder för ramverk och sånt där, så kommer ni behöva ladda in resurser och de här resurserna kommer behöva ligga på något speciellt ställe. Så problemet är ju likadant där. Har man, låt säga som någon vill göra ett JavaScript-spel, så ja, men då kanske resurserna ligger uppe på en server. Då måste ni ange en URL till den servern för att kunna ladda in den här bilden. Whatnot. Samma sak. Platsen man ska ladda in, content, ligger i load content, konstigt nog. Och då finns det faktiskt en, jag tror den heter, nu ska vi se om vi håller över den här. Content Manager. En fin klass som kan ladda in saker åt oss. Så, och den kan man anropa load på. Och så talar man om att det jag vill ladda in det är en texture 2D. Och sen så ska man skicka med vad heter den här då. Och den heter Kjuttle. Precis. Och det är... Yes. Nu ska vi se. Nu försökte den rita ut. Vi fick ett felmeddelande. Jag misstänker att den inte lyckades rita ut den där bilden och att den inte riktigt visste vad den... Ja, men det är för att jag har inte tagit emot. Den här load-funktionen returnerar ju en sån här textur. Jag måste ta emot den och lagra i den här variabeln då. Så det är ju inte så konstigt då. Så jag kallar den för shuttle. Lika med den. Vi stänger av. Någonting som jag såg som jag borde fixa nu på en gång. Det är att ange lite tydligare vad den här shuttle är för någonting. Så jag kanske borde ange den till shuttle texture för att det är lättare. Rename. Shuttle. Då kanske jag förstår att det är det som jag har. Shuttle texture laddas in från den där. Vi testar och ser om det funkar. Och fantastiskt. Titta. 0, 0 är uppenbarligen över vänstra hörnet. Och bilden ritas utifrån. När jag använder just den här funktionen i alla fall. Ritas bilden utifrån vänstra hörnet. Och sen, det blir liksom vänstra hörnet på själva bilden också. Och så blir den lika stor som den bilden som jag har laddat in är. Så den kommer liksom hämta information om hur många texlar. När man pratar om bilder så är det texlar. Det är alltså hur många pixlar i bilden. De kallas texlar. Hur många texlar stor är den? Och då visar den sig att ja, men den är si och så stor. Om jag nu skulle vilja rita ut den här centrum av min skärm. Så skulle jag kunna räkna ut det. Om jag visste hur bred min, eller inte min skärm, mitt fönster. Om jag visste hur brett mitt fönster var. Eller hur? Så låt oss säga det först då.
Vi ska rita ut den i centrum. Så, vektor 2. Och så kallar vi det för window center position lika med. Ja, hur vet jag det då? Jag behöver skapa en ny vektor i alla fall. Och ja, då behöver jag på något sätt ta reda på hur man får reda på fönstrets storlek. Och då råkar jag veta ungefärligt hur man gör det där. Jag är inte riktigt... jag får med att man kan be graphics devicet i alla fall om det här. Det är ju någonting som är API-specifikt. Och egentligen inte sådär som... Och sen... Tror det jag. Viewport, titta där. Och sen har vi width. Så centrumpositionen måste vara så stor som viewporten är. En viewport är liksom, ja, men hur stort fönstret är kan man väl säga. Och så delar jag den med 2. Så, och sen gör vi likadant för y. Fast vi tar height. Och så om vi bara... Åh, det måste vara ett semikolon efter den där. Om vi bara skickar in den nu. Så kan vi se att den ritas ut i centrum. Men det som är centrum... Nu vet jag inte om den här kommer funka. Vem vet? Det är ju där som är centrum på fönstret. Eller lite längre upp kanske till och med. Så för att rita ut själva bilden i centrum nu så behöver jag veta hur stor bilden är och så dra bort halva det ifrån den här. Så, fönstret centrum position. En gång till. Ja. Crisit. Så. Så för att kunna ta reda på hur stor bilden är så kan vi fråga bilden hur stor den är. Då tar vi shuttle texture.bounce heter det där. Och då kan man få bredden för det. Så vektor 2 image size lika med new vektor 2. Genom 2. Shuttle texture bounce height. Så, nu ska jag säga, du kanske inte ska heta image size utan det är på något sätt displacement. Image displacement eller texture displacement. Så det betyder ju egentligen då att precis. Ja, jag flyttar ner den. Så om vi räknar ut centrumpositionen så är den ju centerpositionen för den minus den textur displacementen. Och titta, nu är den verkligen i centrum. Fantastiskt. Yes, så låt oss, nu har vi liksom lyckats med vårt första mål, rita ut någonting i mitten av skärmen. Och det där tycker jag att ja, men det kan nog vara en bra övning att göra där. Eventuellt så skulle vi kunna vilja skala om den där bilden också, göra olika storlek och fortfarande rita ut den i mitten av skärmen. Men nu har vi kommit hyfsat långt. Så då skulle jag egentligen vilja säga så här. Nu skulle jag vilja ha en vektor 2. Shuttle
Model, eller, jo, jag kallar den för model position. Och så säger vi så här. Nu behöver vi ett koordinatsystem för vårt spel. Och det var det här logiska koordinaten. Någonting som passar spelreglerna. Jag hade ju tänkt då att i stort sett så ska vi ha någon form av bana så här. Och sen ska taket gå ner ibland. Och så ska golvet följa med den där kurvan hyfsat. Och så ska man ha en skyttel här som man flyger. Där är liksom den. Så det är koordinatsystemet. Vi skulle kunna välja tiles precis som vi har gjort i, eller som vi tror att de har gjort i Super Mario. Jag har inte läst deras kod så jag har ingen aning om de verkligen gör det. De kanske arbetar i fönsterkoordinater, vem vet, eller tv-koordinater. Men min tanke då det är att höjden här, på något sätt så här nere tänkte jag sätta 0 och där uppe tänkte jag sätta 1. Jag tycker att positiva nummer går uppåt. Vi skulle kunna välja att positiva nummer går neråt bara för att göra det enklare i översättningen till just det här visuella koordinatsystemet som vi såg att 0,0 var ju där uppe. Och i visuella koordinater så är ju de positivt neråt. Är ni med? Men jag tycker att det är lättare att säga att 0,5 är mitten av skärmen, 1 är längst upp och 0,1 är längst ner. Eller 0 är längst ner. Så i y-koordinater så tänker jag att det går mellan där. Och då är frågan, vad ska vi använda för x-koordinatsystem? Vi skulle kunna säga att det här är 0 och det är 1. Så att slutet av banan är 1. Problemet då, det är att vi har olika skala på x-koordinaterna och y-koordinaterna. Alltså ett avstånd. Om jag nu fäller ner den här så kommer den bara dit, eller hur? Så det är ju liksom, det känns lite konstigt. Så en tanke är att säga att banan är typ 10 lång. Så. Ett hög och 10 lång. Då har vi samma koordinatsystem, samma x- och y-skala. Så vi skulle kunna sätta 10 där istället. Tror ni om det? Så. Så då skulle jag kunna tänka mig att första, ja precis, då sätter vi den så. Och så hittar vi på en position i den här skalan då. Så kan vi väl sätta den ungefär där jag har satt den där då. Det vill säga kanske på 1, 0,5 i y-led och låt säga på 1 i x-led då. Då är det en bit in. Eventuellt så ser vi, det handlar om hur vi vill zooma in på den här. Så jag sätter 0,5, jag sätter 0,5, det blir bra. Yes, tack. Jag har många skärmar kan man väl säga. Så då har jag satt modellkoordinater nu. Och det kanske, precis, det var bra. Så för att omvandla från de här modellkoordinaterna så behöver jag gånga med någon form av skala. Så då behöver jag ta reda på vad skalan ska vara. Hur ska jag ta reda på det då? Vi ritar upp den där bilden igen. Här har du skeppet. Behöver ta reda på vad skalan ska vara nu. Du hade ju sagt någonting smart en gång här. Kan du återupprepa det? Upplösningen, precis. Det handlar om hur stort fönstret är. Och hur mycket jag vill se och hur jag vill se på det där. Så. Om vi tänker att fönstret, hur mycket ska det visa? Och vad ska det visa? Ska fönstret vara runt hela banan så betyder det ett värde, va, på skalan. Ska det vara en liten bit, ska det visa det där, så är det en annan skala. Så fönstrets storlek och någonting annat, hur inzoomad jag ska vara, bestämmer. Och då bestämmer jag så här, att jag tycker att
Vi använder höjden här, 1, och det får vara precis som så att längst upp i fönstret, vi säger 0-0, är längst upp på banan. Och man kan alltid se hela banan i höjdled. Men vi kommer antagligen inte, om vi inte har en jättebred skärm och jättebred upplösning, se hela banan i y-led, eller i x-led. Är ni med? Så om jag ska räkna ut skalan här nu, så behöver jag ta reda på vad är fönstrets storlek, window height, och jag behöver ta reda på, ja precis, den egentligen är ju den som är viktig. Graphics, viewport, och nu har jag inte stängt det där. Titta, jag kunde lösa det själv. Så. Och skalan är samma som höjden där. Eftersom 0 kommer betyda... ja, precis. Vi har 1 i skala på modellsidan. Men det är så högt fönstret där som betyder. Så är fönstret 200 pixlar högt, så kommer också skalan vara 200. Hade jag haft, som är schackbrädet, 8 där, då hade jag fått dela den här höjden med 8. Är ni med? För att kunna få reda på. Så man tar reda på hur stor är en enhet i den ena, så omvandlar vi den andra. Sen har vi lite sån här problematik med att upp och ner är sånt. Men vi ska inte ta det riktigt än. Så. Vektor 2. Shuttle view position kallar jag nu då. Position lika med shuttle model position gånger skalan. Så, precis. Ja, men det där ser ju rätt ut. Förutom att vi inte har nu placerat, det är fortfarande den positionen vi är ute efter, va? Så att det där är centrum, och det verkar ju vara hyfsat i centrum i höjdleda i alla fall. 0,5 var en bit in så där. Ja, men ser det ut att vara ungefär, ja, men det ser ut att vara ungefär samma avstånd dit som dit i pixlar. Så ja, men det köper jag i alla fall. Det verkar ju funka. Sen kommer ni ihåg den där displacementen. Jag kommer behöva placera om själva shuttlen här nu också. Vi ska se. Så vi tar shuttle view position minus texture replacement. Ja, igen. Underbart. Minus texture replacement. Och då hamnar den där. Nu är det ju egentligen mitten på den här. Där. Nu ska vi se om jag klarar av det här. Så stänger vi det bläcklagret. Precis. Vad fint. Så det som är konstigt här, som ni inte kanske har sett förut, det är att ja, men de här grejerna är inte ett flyttal. Det är inte ett nummer som jag gångar med, utan det är en vektor. En tvådimensionell vektor. Det som är fint här är att det funkar ändå. Så jag kan skala om en vektor. Jag kan gånga x och y samtidigt med ett värde. Och jag kan plussa ihop två vektorer. Då kommer x plussas med x och y med y. Det finns lite sån här magisk matematik här bakom som kallas för linjär algebra. Så är man intresserad av det här på riktigt och vill kunna förstå hur det fungerar, så är det linjär algebra man ska göra. Men det går egentligen lika bra att räkna ut x för sig och y för sig, precis som vi gjorde i exemplet innan. Yes. Shuttle center window. Och nu är det ett jättelångt namn här. Men jag tycker... Aj, skit. Nu är jag helt... Så skulle jag vilja ha, och den använder vi här nere. Jag tycker faktiskt det är ganska viktigt. Skippa den så länge.
jag tycker det är ganska viktigt med den här namngivningen. För ni upptäckte ju under första delen av föreläsningen, det är svårt att hålla det här rätt. Och genom att hålla reda på det här är shuttle view position, det är shuttle model position gång i skalan. Men jag har missat en grej, jag borde tala om att det här är shuttle model center position, eller hur? Att det är centrum av den där modellen, eller av den. Så den byter vi namn på. Shuttle center model position. Så nu börjar vi liksom kunna klara av det. Det är viktigt att hålla reda på de här grejerna. Det är jättelätt att göra fel. Och ni kommer säkert se själva att jag behöver sätta den här minus 64 pixlar. Vad beror det på? Och jag skulle egentligen vilja att ni reder ut det där. För det har kostat mig så otroligt många timmar i spelutveckling till att bara göra de här grejerna. Yes. Okej. Jag har gjort lite förändringar. Jag kör igång, testar att det verkligen funkar fortfarande. Vad bra. Härligt. Ja, i stort sett. Det vi har gjort här är ju stort sett labb 1. Alltså det krångliga i den. Det finns lite sådana här grejer som att. Ja, men vi ska ha en ram runt det här fönstret. Och det ska ha en stor, viss storlek. Och den här ramen. Den kommer ju faktiskt förändra det som är höjden på fönstret och bredden på fönstret. Fönstrets höjd och bredd kommer minska lite granna om man har en ram runt omkring. Så det får man räkna med. Jag tänkte att jag ska visa här en kameraklass och hur det kan se ut när man har jobbat lite med det. Jag har inte varit jätteduktig med namngivningen här, men i stort sett så är den här typen av transformationer som vi har gjort här nu har jag kapslat in i en kameraklass för att kunna zooma in och ut och för att kunna bestämma beroende på olika saker. Vi kan se att vi får in fönstrets storlek och hur stor någonting är på modellen, hur bred modellen är totalt. Det behövde jag ha reda på i mitt fall. Vi har någon funktion som berättar vad kameran ska vara centrerad kring. Ni behöver inte förstå den här koden utan jag vill bara egentligen visa översiktligt. Vi kan hämta ut skalan och så vidare. Och sen har jag en funktion som transformerar från modellkoordinater. Nu ska vi säga den där nere skulle jag vilja visa egentligen. Den andra är lite mer krånglig. Från modellkoordinater till vykoordinater. Och då tar den en position som råkar vara logiska modellkoordinater. Ni kan se att den gångar med skalan. Här. Gångar med skalan. Och sen så kör jag faktiskt negativ displacement. Så det där, ni vet, eftersom vi scrollade in så hade vi negativ displacement, eller hur? Jag satte minustecknet här. Det gäller att hålla tungan rätt i mun när man grejer med det där. Så i stort, men det är samma sak som plus, det är bara att värdet måste vara negativt. Är ni med? Ni kan se att kanten på fönstret, border här, läggs till här också. Det är för att vi ska kunna ha en kant på fönstret. Yes. I stort sett är det den där typen av funktioner jag förväntar mig från labb 1, de här första uppgifterna. Och sen så använder ni de funktionerna när ni ritar ut den här bollen. Yes. Okej. Okay. Tillbaka in i stormen då. Vi ska nu fundera på hur kan man dela upp det här projektet i olika delar så man kan hålla koll på det här. För nu har jag all kod i en enda klass och det kanske inte är så himla smart. Och mitt förslag det är att man separerar det som är de här logiska koordinaterna och de logiska reglerna som finns i spelet från hur spelet ritas ut. Och det här kallas för en modell-vy-separation. Det är kanske några som känner igen det någonstans ifrån. I POP-världen så hade vi modell-vy-separation där också. Vi hade regler på ett ställe och sen hade vi generering av HTML på ett ställe. Och det är precis likadant här egentligen. Vi har regler på ett ställe, vi har logiska koordinater och vi har omvandlingar till visuella koordinater på något annat ställe och berättandet, vilken bild ska användas för att rita ut den här logiska enheten. Så det första jag kommer göra här nu, det är att byta namn på den här. Jag kallar den för Application Controller. Och ni som har läst med mig tidigare, ni kanske vet att en controller är någon som hanterar någon form av indata och reagerar på det. Det här är någon form av i det ni har sett tidigare i den kursen så skulle det vara en master controller. Ni som inte har läst den kursen, ingen fara. Vi kommer inte prata så otroligt mycket om det här.
Men en application controller kallar jag den för i alla fall. Det är bara för att jag tycker game 1 är någonting konstigt. Ja, jag lägger upp dessa kodexempel. Så, till den här så tänker jag skapa en game model. Och model, det är egentligen den här logiska skapelsen. Gör så där. Så skapar jag en sån klass, den heter game model nu. Och sen så den visuella, det är ju den här vykoordinaten och allting, och den som ritar ut, det kommer vara en vy. Så jag kommer skapa en view och jag kommer kalla den för game view. Och om vyn ska kunna rita ut modellen så kommer vyn behöva kännedom om modellen. Det vill säga att för att vi ska kunna skapa en bild av den här skytten så behöver vi vara reda på skyttens centrumposition. Det har vi ju lärt oss innan, va? Så att vyn behöver kännedom om den. Och därför kommer jag skicka in den här spelmodellen i vyns konstruktor på det där sättet. Så. Den finns ju, den här ska jag skapa. Refactor create class. Spara den, hoppa tillbaka till kontrollen. Refactor, skapa den konstruktorn. Välj att den ska skapas där. Ni kan se att när den automat skapar kod så får man sådana här throw not implemented exceptions. Fint, då kan vi bara flytta den koden som vi redan har till de här två olika klasserna. Så sprite batch och texturen kommer jag flytta in i vyn, för det är den som ska rita ut saker och ting. Och nu ska vi se här. Graphics, den behöver vi inte flytta så mycket ännu. Och sen hade vi Shuttle Center Model Position. Den ska vi flytta in i modellen. För det var ju någonting logiskt. Det var någonting om var befinner sig skytten i det logiska koordinatsystemet. Vi kommer antagligen skapa en klass för skytten i sig om vi vill hålla reda på flera egenskaper hos den. När den börjar bli lite mer avancerad, den kanske behöver ha en radie så vi kan veta om taket eller golvet slår i marken. Så jag flyttar in det här, det vi har först, och ska göra egentligen en refactoring, en omskrivning av koden utan att ändra funktionalitet. Precis. Nu ska vi se. I stort sett hela den här koden där vi ritar ut saker och ting, det ska in i vyn. Så jag klipper den biten, hoppar in i vyn. Public, ska inte skriva function, men jag är lockad till det. Public void draw game. Flyttar in alltihopa där. Vi kan se att vi behöver ha tag på den här shuttle model position. Den blir röd direkt här, eller hur? Så för att få tag på den så behöver jag fråga modellen, och då behöver jag implementera den här konstruktorn som fick modellen. Så då skriver jag this model lika med model. Då vet den inte vad model är för någonting, utan vi får skapa ett sånt fält i vår klass. Och då plötsligt så kan jag be model om shuttle center model position, men den är inte ännu publik. Så jag måste tala om att den ska vara publik. Det är lite fult just nu att göra det på den här publik. Man ska egentligen skapa egenskaper och, eller getters för den delen. Vi har inte speciellt mycket tid på oss idag. Vi är 20 minuter kvar på föreläsningen. Jag kommer göra en del fulkodande. Det är bara det som är. Yes, då kan vi få reda på den. Vissa grejer av de här som är inladdningar av texturen behöver ske även här. Det betyder att i
om jag ska kunna skapa den här eller använda den här texturen så behöver jag flytta in den koden också. Och det var ju egentligen den här koden. Jag flyttar in den i konstruktorn för att om vi inte kan ladda in den här texturen så ja, men då ska jag inte skapa en vy överhuvudtaget. Då ska vi antagligen avsluta spelet. Så jag kommer göra det där. För att kunna ladda in den så behöver man ha den här content managern. Den har vi inte tillgång till, det är därför det är rött här. Satte den med litet C bara för att följa min kodstandard där. Det betyder att när vi skapar vår vy som vi gjorde i konstruktorn på Application Controller så behöver vi också skicka med Content Manager. Och då ska det här egentligen ske i den metoden som heter load, load content. Så jag behöver flytta ner den här kodraden ner till den. Och nu förstår jag att det bara bläddrar massa kod och att ni kanske inte känner att ni hänger med längre. I stort sett så håller jag på med en refactoring och jag flyttar om lite saker och ting och jag behöver göra saker och ting i rätt ordning. Ni kommer få den här, tillgång till den här koden. Ni kan ta och inspektera den efter föreläsningen eller titta på det igen. Så känner er inte dåliga på något sätt om ni inte hänger med i all bläddrande av kod. Yes, så vi skapar koden den där. I min draw nu, den missade jag, den behöver vi flytta in. Till vyn. I min application controller nu så behöver jag anropa den här draw-metoden. Draw game. Så. Nu finns det säkert ställen som jag missat att implementera. Jag har ingen aning riktigt om det är fler problem jag har. Så ett lätt sätt att kontrollera om det funkar eller inte. Det är bara att köra igång det så får jag ett felmeddelande och här kan vi se att Graphics Device har inte DrawGame tillgång till just nu. Vilket betyder att eftersom kontrollen, applikationskontrollen har tillgång till det objektet, det var ju därifrån vi flyttade den, så behöver jag skicka det till vyn i den här Draw. Så vi hoppar tillbaka till Application Controller. Så har vi en Graphics Device, vi skickar den. Spara det här. Nu ska vi se. Och den klassen heter Graphics Device också. Kallar den bara för Device här inne. Byter namn på den. Ett fel fortfarande. Sprite batchen finns inte i kontrollen längre. Nej, för att jag har flyttat den till vyn. Och då behöver jag tillgång till Graphics Device även där. Så jag skickar med den. Och då behöver jag skicka med den när vi skapar vyn här. Yes, en del av er känner redan till det här, men det jag har gjort nu är egentligen någonting som kallas för dependency injection. Så jag har skapat en vy och sen skickar in alla beroenden den vyn behöver i dess konstruktor. Vi kör igång igen. Titta! Nu har vi skrivit om det här. Nu har vi gjort en refactoring. Vi får ut ett resultat. Precis. Då är det egentligen en liten refactoring till som vi ska göra innan vi känner oss färdiga med dagens del av den här. Eller dagens föreläsning, och det är att vi ska skapa en kameraklass. Vyn ska använda sig av en kameraklass som kommer göra egentligen de här transformationerna som vi har skrivit här, de här gånger och det. Så. Kan vi väl säga så här. Vyn har en kamera. Vyn skapar kameran i konstruktorn. Vi kan refaktorera och skapa den klassen. Då kan vi se här. Den här omvandlingen, den här skalomvandlingen, den ska ske i kameran och även den här där vi sätter skalan.
ska också ske i kameran. Den här textur displacementen, alltså hur stor ska bilden ritas? Det är lite tveksamt om det ska vara i kameran. Det beror antagligen på skalan också. Alltså om ni tänker att skytten inte ska ta upp halva skärmen här, utan det ska vara en liten pryl. Så den här transformationen behöver nog också hamna i kameran, men vi kan ta det lite lugnt med den. Precis. Så. Vi gör så här. Kopiera den biten in i kameran. Och så skapar vi en public vektor 2. Get view from model position. Och sen så klistrar jag in den här koden. Vi ser vad vi behöver för någonting. Vi behöver ha en höjd på banan för att kunna göra det där. Float. Eller inte på banan utan på fönstret. Så jag kallar det för window height. Och då använder vi den istället. Ifrån vyn då, där vi ska anropa den här nu. Så. Nu ska vi se så att jag får saker och ting rätt. Plockar jag bort den här biten kod. Nu har jag flyttat den till vyn, så då behöver jag inte det. Så kan jag istället be min kamera. Kamera. Get view from model position. Och så får jag skicka med den där. Window height. Vi hoppar vidare till kameran och fixar nästa problem. Okej, vi behöver ha modellens skyttelposition för att kunna omvandla till vykoordinater. Så ja, men den får vi nog skicka in här också då. Vektor 2, model center pos. Så, det är den som ska gångas med skalan. Hoppar ut till vyn. Får skicka med den istället då. När vi ska ta reda på viewport height. Model center position. Så egentligen vad jag gör nu, det är ju att jag kollar ett problem efter ett. Och så ser jag till att den klassen som jag skapat nu får tillgång till den informationen den behöver. Hoppar tillbaka till kameran. Och så ser vi att okej, jag behöver nu veta hur stor är den här texturen. Både höjden och bredden på den. För att kunna centrera texturen på just den här platsen. Jag ångrar mig lite. Och så flyttar jag ut det här. Skiter i den biten. Och flyttar ut den i GameView. Så gör vi det lite enklare. Jag skulle vilja ha det här ett separat steg nästa lektion istället. Så, och vi hoppar tillbaka in i kameran. Shuttle center window position, det är det där vi ska returnera. Så. Texture replacement ska vi ta bort, det ligger nu utanför. Så, nu kan vi rita ut den där. Fint! Vi provar nu att gå in i vår modell och sen så ändrar vi platsen för den här. Vi kan sätta den på 0 och då borde den ju faktiskt sticka ut lite genom vänsterkanten. Ja, det gör den. Vi kan sätta den på 2 och så ser vi hur mycket av fönstret, hur mycket av den vi ser där. Ja, då ser vi inte alls va? Då har den ju stuckit utanför fönstret. Och det vi saknar nu i vår kamera, det är ju ett sätt att liksom förflytta oss åt höger. Så vi har ingen centreringsfunktion på den här och vi behöver en sån displacement. Ganska någorlunda lätt fixat är ju det i alla fall. Om vi nu säger att kameran tar en float displacement. Så kan jag bara plussa på den där, eller hur? Och sen om vi hoppar tillbaka till vår vy
så kan jag skicka med när jag ska få ut den där. Jag hoppar väl ner så. Komma. Så kan jag skicka med ett negativt värde här då. Minus 200. Se om vi ser den nu då. Oops. Mm. Det funkar ju inte alls. Man får inte plussa ett flyttal till en vektor. Det är ju displacement i x-led bara. Så nu kan vi se. Nu har vi liksom låtit kameran följa med en liten bit. Men den här displacementen, hur långt in vi ska vara, det skulle vi ju kunna tänka oss att det beror på positionen på den här rymdfärjan istället. Istället för att jag ska hårdkoda in minus 200 där, så skulle jag kunna tänka mig att jag skulle kunna tala om för kameran att vi ska centrera på den här. Vi ska inte göra det nu, för ni är rätt trötta och jag är hungrig. Men vi kan titta i min andra kameraklass, kan vi säga att där har jag en centerfunktion som kan centrera på en viss modellkoordinat. Och i stort sett, om vi struntar i den nedre delen här och bara kollar på den övre delen, så kan ni se att jag räknar ut den visuella x-koordinaten för den här. Och den kan ju mycket väl ligga utanför skärmen. Sen så räknar jag ut hur stort del av fönstret som jag vill rita på. Jag drar bort kanter och grejer. Och sen så tar jag den visuella koordinaten och så drar jag bort halva den här fönsterbredden. Då, om jag använder den displacement i x-led, då kommer jag centrera på den. På det som har ritats ut där. Ni kan se att det finns lite if-satser längst ner. Och den ena är att displacement kan inte vara mindre än 0 och det andra att displacement kan inte vara större än ett visst tal. Och de där handlar om precis det där vi började föreläsningen med. Super Mario kan inte gå ut genom, eller kameran kan inte förflytta sig bort från banan, utan den slår i väggen och Mario kan gå ända fram till kanten på banan. Va? Och likadant åt andra hållet. De två if-satserna är det som berättar det. Displacement, kameran följer bara med honom till en viss gräns. Och tittar vi på hur det ser ut om vi kör igång det projektet istället. Så kan ni se att kameran följer med, men när banan tar slut, nu är inte den 10 bred utan 2 bred den här banan. Kameran följer bara med fram till den där gränsen och det är precis de där två if-satserna som gör det. Vi skulle kunna, bara för att show the point eller visa det, så skulle vi kunna ta bort dem. Och nu ser ni att nu följer kameran med utanför och visar utanför. Yes. Okej, okay. Gick det att hänga med idag? Många koordinatsystemgrejer. Koden är inte alls avancerad egentligen och ni har möjlighet att titta på den snart när jag har lagt ut den. Jag kommer nu rendera den här föreläsningen och lägga ut den egentligen så snart som det är gjort. Precis, tack så mycket för idag.